Sändningen presenteras av afton, gott folk, välkomna till match andra omgången utav Svenska Basketligan säsongen 17-18. Luleå mot Norrköping, en på förhand riktigt, riktigt intressant match. En match har avverkats i omgång två, Borås-Nässjö 79-69. Då har vi en tabell som säger ju att Borås då har två segrar av två möjliga. Våra gäng här idag. Luleå på sjätte platsen, hemmalaget 0 poäng, torskar ju borta mot Södertälje senast. Och så har vi då Norrköping som ju vann sin premiärmatch hemma mot Umeå med 4 poäng. Hemmalaget håller just nu på att presenteras, då gör vi likaledes och där konstaterar vi att man ställer upp med Quentin Upshur, Tom Lidén, Brandon Russell och Denzel Anderson samt vår profil. Den här killen, nämligen Yannick Anzalone, den 30-årige kanadensaren från Ottawa, kom ju 2016 från tyska Hagen. I premiären så stod han för 18 poäng och 8 returer i matchen alltså som Luleå föll borta mot Södertälje trots stor ledning. Gästerna, Norrköping ser vi här och här har vi deras uppställning ikväll. Tim Schyberg, Gary Blakes, nyförvärvet från i Cypern senast, amerikan då. Jocke Kjellbom, Mikael Lindqvist och vår profil. Det är den här killen, nämligen Tyrell Green, 22-åring från Kanada. Han också, precis som Anzalone, dock från Toronto. Nytt den här säsongen ifrån News University of Nevada i USA alltså. I premiären, 25 poäng och 8 returer. 25 poäng. Det är så leder han poängligan i SBL här efter en lirad omgång. Luleå här, regerande svenska mästare alltså, som ju åkte på däng i premiären borta mot Södertälje trots stor ledning. I slutet av andra perioden ledde man med 22 poäng. I halvtid ledde man med 18. Men torskade den andra halvleken mot Södertälje med 29 poäng. Och föll med 11 poäng då totalt, 83-94. Det var ju en fullständig ansiktsförändring i den där matchen. Väldigt, väldigt märkligt. Norrköping ser vi här. De vann hemma mot Umeå med 4 poäng. Norrköping så låg under inför sista kvarten med 9 poäng. Men vann då den sista perioden, kvarten med 13 pinnar och vände därmed matchen. Tyrell Green alltså, 25 poäng. Men Mikael Lindqvist, han stod för 24 för Norrköping i premiären. Här har vi domargänget. Shakir Nasrola, Zam Karamovic och Borjan Goniband. Det är herrarna som ska ringa ordning och reda nere på golvet. Och här kommer bollen. Bara en sån sak. Statistiskt så har Norrköping genom åren 29 segrar mot Luleås 19. De 10 senaste matcherna har där det stått 5-5. Men på senare tid då, ligan förra året, så har Luleå 3 raka segrar. Luleå alltså, regerande svenska mästare. Tog ju första SM-guldet i våras, första på 10 år. Norrköping Orange har totalt 4 SM-guld. Ett som Hageby och sen då Norrköping. Senaste SM-guldet kom 2012. Förra året kom man ju tvåa i ligan men åkte ut semin mot Södertälje. Nu så, det är dags för matchens enda uppkast. Hemmapubliken som ser står upp, är redo att hjälpa hemmalaget till säsongens första poäng.
Alltså Luleå då, Quinton Upshaw nummer 1, 11 Tom Lidén, 14 Jannik Anzalone, 32 Brandon Russell, 42 Denzel Anderson. I Norrköping nummer 0, Tim Kyberg, landslagsspelare. Nummer 3, Tyrell Green, ny i Norrköping. Nummer 4, Garrett Lakes, ny också i Norrköping. Nummer 6, Jocke Kjellbom, Altmeister. Och nummer 12, Mikael Lindqvist. Jocke Kjellbom. 153 A-landskamper. Blir det några fler? Vi får väl se. Nu ska matchen börja. Här är den igång. Och vi har direkt ett nytt uppkast. Nya försök. Ja, det är Jocke Kjellbom som till sist får händerna på bollen. Och matchen igång. Tim Kyberg. Kyberg. Ja, offensiv. Stekfel direkt på Kyberg. Ja. Mycket fint försvarsspel direkt i början här från Luleås sida. Luleå som ju förstås vill revanschera sig efter långnäsan som ju blev mot Södertälje. Tänkte alltså leda med 22 poäng i slutet av den andra perioden och leda med 18 i halvtid för att sen torska med 11. Rejäl genomklappning alltså. Luleås första anfall, Lidén. In till Anzalone, vår profil. Anzalone, och här har vi, tror jag, ja. Men ja, Anderson. Denzel Anderson är det som stoppar in och första poängen i matchen. Trodde var på väg att ska bli en alley-oop där, men det blev det inte riktigt. Det var nog tanken där. 2-0 för hemmalaget. Och så tappar man bollen. Det är Kyberg igen som har lite problem med inledning. Anzalone drivar och ja, får ut bollen till Upshaw. Upshaw. Tre poängs försök. Ja då, den går i. Brandon Russell sätter en trea. Första trea, Brandon Russell, som hade lite problem med skyttet i premiären. Han sköt 18 skott totalt, men fick bara i 5. Två av 11 försök när det gäller tvåpoängare fick han nöja sig med. Skyttet när det gäller trepoängare då, 2 av 6. Så att, ja, Russell har lite revanschsug idag när det gäller skyttet och börjar ju med utmärkt med en trea direkt. Jaha, då är det någonting som inte funkar. Är det klockan, tro? 5-0 har vi. Vi är problem med klockan tydligen i hallen. Luleå Energi Arena, en hall som vi tar 2700, en riktigt fin baskethall det här. Ja, här har vi då Norrköping, Adnan Chuk är ju coachen. Norrköping, 36-åring, som ju gör tredje säsongen som coach Dolphins. Peter Ökvist är ju coach för Luleå. Ökvist som är tidigare 2 SM-guld med Sundsvall 08-09. Nu har han också ett guld med Luleå i våras. Ja, då ska vi se. Det är alltså 5-0-ledning för hemmalaget. Tim Kyberg här med bollen. Han har inte problem hittills. Tappat 2 anfall och så har vi foul. Matchens första foul.
Kyberg, Lidén emot sig. Kyberg försöker hitta luckan mot korgen. Går förrätt, skott, nej. Rättar sig inte i. Första avslutet i matchen för Norrköpings del alltså. Har tappat två anfall utan att hunnit komma till skott. Luleå istället, upkör. Här kommer nu trepoängsförsök från Lidén. Returen snos ner, tas ner av Tyrell Green som hade åtta returer i premiären. Gary Blakes. En amerikan spelade i Cypern förra säsongen. Blakes driver kommer mot korgen, får till ett avslut men får inte i bollen. Istället då, hemmalaget. Och Quentin Upshur. 16 poäng i premiären för Upshur. Steg fel. Brandon Russell. Kim Kyberg, åtta Ålandskamper för Sverige med i VM-kvaltruppen. Micke Kjellbom. Lindqvist. Går han tillbaka, bojare får han. Ja, offensiv foul i Norrköping. Har problem här med offensiven här i inledningen. Här då, första poängen för gästerna och det är Jocke Kjellbom som då kan stoppa i sina första och Norrköpings första i matchen. Här var det ledigt, här var det tomt och ja då, den skruvar han i, Gary Blakes. Snabbt reducerat då, 7-4. Tre långa och en mycket fin boll in under korgen. Jannik Anceloni kan stoppa in sina första. Kjellbom över till Blakes. Han var kort den där. Luftpastej. Denzel Andersson på linjen där och klampar. Då blir det Norrköpings boll. Fredrik Larsson som kommer in. Första gången då i Norrköping. Lindqvist, 24 poäng alltså i premiären. Första bollkontakten med Larsson. Kyberg med en trea där. Ja. Returen till Kjellbom. Kjellbom hårt uppvaktad, bra försvarsarbete och Andersson, ja. Så jag kommer ju ta ju ner den här returen, men passningen sen från Andersson är ju sisådär. Denzel Andersson som ju också ingår i svenska VM-kvaltruppen. Väntar på sin första landskamp. Lindqvist. Larsson. Ut till Lindqvist. Lindqvist driver och vi har foul. Quentin Upshur. Första foulen för Upshur. Mm.
Lakes. Gärna gå själv. Och inbollen och rekordet till Kjellbom. Ja, elegant spel. Kjellbom. 4 poäng. 9-6. Larsson. Defensiv foul. Foulen för Larsson som ju kom förra säsongen från Malbas. Anton Sachs och Tim Kearney. Vissa på sig en foul. I Norrköping. Anton Sachs och Tim Kearney. Den för första gången i matchen. Anton Sachs ju med Norrköping just som sin moderklubb. Vi har ju laget i Norrköping sedan 2006. Väldiga problem senare åren där fram under 2012-2015 med skador och grejer. Spelade knappt någonting. Hemmalaget ledning, 3 poäng. Upshur. Sachs just. Ja då. Anton Sachs lägger i 2 poäng. I 11-6. Fyberg. Har vi ett nytt stegfel. Andra stegfel för Tim Kyberg i matchen här. Oj då. Han har haft en tuff inledning, Tim Kyberg idag. Satte 13 poäng i premiärmatchen. Då får han gå och vila lite. Då med Jonell Smith istället. Russell går igenom, får med sig 2 poäng, han får den. Brandon Russell, 5 poäng nu för Russell. Dessutom då bonuskast. Brandon Russell som i premiären fick ett straffkast. Det stoppar han i. Har ju, som jag var inne på, hade väldiga problem med skyttet i den första matchen. Men ja. Vad sa vi? Han satte 5 av 18 skott. Satte bara 2 utav 11 försök från, eller 2 poängare. Det är ju riktigt, riktigt lågt. 14-6. Hoppsan, får man tillbaka bollen gratis här och elegant! Adam Rönnqvist, nummer 2 inne nu för Luleå. Med bollen i detta nu, driver mot korgen. Får inte i den dock. Rönnqvist. Och då. Lite. Lite väl snabbt. Kjellbom tyckte kanske tydligen där att han skulle fått med sig den där bollen, men det får han inte. Adam Rönnqvist, nummer 2 inne för Luleå nu. 13 poäng i premiären. Satte 3 av 3 trepoängs försök, eller trepoängs skott. Fyller 27 imorgon förresten. Grattis förhand. Här har han bollen. Och ja. Lite oflyt där för Jonell Smith. Får foten på dojan.
Rönnqvist står med bollen. Baseline. Ja, knappt en ordet uppkör där, men det gjorde den. Fick tag i den i alla fall. Uppkör! Bra försvarsarbete. Riktigt bra försvarsarbete av Lindqvist. Och så är det bra försvarsarbete utav Anzuluni. Men bollen landar i alla fall hos Jonell Smith. Jonell Smith, 37-årig amerikan. Tredje säsongen i Norrköping nu. Blakes. Rönnqvist får foul. Ställning 14-8. Tre raka segrar alltså inbördesmötena i ligan för Luleå. Men totalt alltså 29-19 för Norrköping. Antal när det gäller segrar. Är det klockan igen möjligen som det är lite bekymmer med? Nu ska vi i alla fall komma igång. Mikael Lindqvist med bollen till Jonell Smith. Kalirar ut till Larsson, väljer istället till Lindqvist. Lindqvist, tvåtaktare och nej, den går inte i den där. Yannick Anzuluni fixar retur, så tappar han bollen och istället då Gary Blakes. Och så får Blakes med sig. Foulen går till Anton Sachs. Hans första. Väl två straffkast då för Gary Blakes. Blakes som satte 4-4 straffar i premiären. 100% alltså. Där har vi en profil, ser vi kommer in där. Nummer 12 i hemmalaget, Bryce Mesamba. Gary Blakes med straffarna. Det är alltså ifrån Enosis den här säsongen på Cypern. Ja, i med den. Femte poängen för Blakes. Ja, då har han missat sin första straff. Men det är så att det går om, ja. Vi noterar foul för Tim Kearney. Då går Stella för Medidub. Sätter den första straffen och även den andra. Reducerar 14-11. Kearney. Inleder tillbaka med Samba, gör det också. Bryce med Samba. Det var, oj. Ja, riktigt elegant. Härlig passning från Rönnqvist till Bryce med Samba. –16-11. Lindqvist hämtar sina första poäng ikväll. Tyrell Green inne på plan igen. Får två straffkast med sig. Samba där. Så drar han på sig sina första foul i försvarsarbetet därefter. Tyrell Green satte alltså också 4-4 straffar i första premiären mot Mio. Sätter han den? Han satt 5-5. Första poängen ikväll för Green. Ja, han missade den. Precis då som Gary Blakes gjorde. Som också 100% till. Hade satt 4-4. –4-4.
Axel Andersson. Får han in där? Ja, får ju det! 4 poäng för Denzel Andersson. 18-12 för hemmalaget. 1:20 kvar, första kvarten. Smith. Inte till den här Abdul-Medjob. Ställer Andersson då. Smith. Kearney Smith hittar ett skottläge och stoppar i sina första pinnar. Jonell Smith. Så att 9 i premiären. 4 poängs ledning för hemmalaget. Foul. Norrköping. 5:e foulen. Då har vi straffkast för hemmalaget och Anton Sachs. Gör sig redo. Inga straffar i premiären. Inga poäng för Sachs i premiären heller. Här kommer första straffen för säsongen. 3:e poängen totalt för Anton Sachs. Norrköpingsgrabben alltså. Ja, den letar sig i. 4 poäng för Sachs. Skedet av den första perioden 2012. Luleå ledning. Kyberg in igen. Green, Green. Ja, det där gör han ju elegant. 2 poäng för Tyrell Green. Hans första, eller hans 3:e poäng. Får han en bonuskast också. Så drar Sachs på sig sin andra foul. Tyrell Green. Bonuskast. 27 sekunder kvar. Ja då. 4:e poängen för kanadensaren. 2015. Vill ju Luleå förstås dra ut på det anfallet så långt det bara går. Aha, då går man på en 3:a där. Lundqvist med en 3:a. Ja, den räknas den där. Jonell Smith får i den där bollen innan. Får iväg skottet innan slutsignalen ljuder. Här har vi 3:an för Rönnqvist. Första perioden alltså, avverkad. Smith får tillbaka den här bollen och slutsignalen ljuder ju när bollen är i luften och det betyder att poängen räknas. 23-17 ledning för hemmalaget efter den första kvarten utav totalt 4, eller första perioden. Vi noterar att bästa poänggörare i hemmalaget, det är Brandon Russell med 6 pinnar. Sen är det 4 på Denzel Andersson, Anzuluni och Anton Sachs. Hos gästerna då. Där är bästa poänggörare 3 stycken som är uppe i 4 pinnar. Det är Tyrell Green. Det är Jocke Kjellbom och det är Jonell Smith. Ett par
killar här som har gjort tagit två returer. Det är Anzalone, Upshur, Kjellbom och Smith. Två blocks har vi i matchen. Denzel Andersson och Mikael Lindqvist. Mötet Uppsala, eller Umeå-Uppsala, står just nu 20-23. Här är 23-17 då, efter den första perioden. Så tappar Luleå bort den här bollen. Lionel Smith, Green tillbaka till Smith, Kyberg, Smith, skottläget. Green, ja, riktigt. Lite oorganiserat ibland känns det. Russell. Lidén för en tvåa, en lång tvåa. Letar sig inte i. Jo. Det var pekad om man pekar för två poäng. Nej. Foul på Norrköping. Situationen där. Ingenting annat. Så till Lidén. Lidén. Kommer runt, kommer han hela vägen? Ja, han gör ju det! Tom Lidén! Ja, det där var elegant det. Tom Lidén gör där med sina första pinnar i matchen, 25-17. Smith, här var det tomt. Här var det tomt, men han blir ju ordentligt blockad. Det är det Andersson som får blocken. Kolla här på Lidén. Snirklar sig igenom, hittar den där luckan också som tvåtaktare och så en layup och två poäng ett faktum. Bra boll in under korgen, men ja, Nils Johansson. Första minuterna på parketten. Lidén. Det var Lidén som hade fingrarna sist på det här, men ja, domarna har ju bättre koll där nere än vad jag har. Åtta poängs ledning hemmalaget. Knepig tvåare där, ja, få i den där! Brandon Russell. Poäng Brandon Russell. Skillnad, väldigt skillnad på hans skytte hittills idag. Det har knappt känts som att han har bränt något skott här. Det har han väl kanske gjort, men tanke på att han bara satte 5 av 18 skott senast så kommer han nog lyfta det där snittet ganska rejält. Norrköping timeout. Gillar inte det han ser, alltså Adnan Chok. Norrköping coachen. Som har haft en riktigt fin spelarkarriär. Norrköping var i Tyskland under ett par säsonger. Var i Belgien under ett par säsonger. Avslutade att lirade ett par säsonger i Norrköping då innan han blev assisterande coach säsongen 14-15. Och sen från 15-16 har han varit huvudcoach. 36-årig Adnan Chok. Underläge 10 poäng för gästerna. Vi får se vad det här timeouten och vad det kan ge. Kjellbom.
Kjellborn ska nu utmana och har Lidén i ryggen. Jonell Smith för en trea, han sätter den. 27-20. Ta där då. Ja då, tar sig hela vägen. Quentin Upshur, vi noterar hans första poäng i matchen. 6 Daniel Hansson kommit in för första gången för Luleå. Ny från Alvik och så får Kjellbom lite problem. Dribblar bollen på foten. Det är ju icke tillåtet i basket. Helt annan sport är när man använder fötterna och lirar boll. Rossell, fin öppning på matchen idag. Denzel Andersson. Hittar han luckan, siktar mot Lidén. Lidén där, ja. Lidén, här. Han returnerade Jonell Smith. Green, Smith. Nej då. Nej då, Mikael Lindqvist. Här är ju ett utsökt läge, men oj oj oj. Ja, Jocke Kjellbo med 2-12, inte 3-12. Mot Kyberg. Hoppsan, där var det tomt. Och där, han bränner den. Oj då. Han missade den. Och istället då, kontring och Mikael Lindqvist med sina första poäng. Denzel Andersson som ligger ner. Hoppas inte är något allvarligt. Det är ganska vanligt i... Titta här. Och istället då Mikael Lindqvist. I samband där så stukar Andersson till foten. Nu är den situationen. Ah, ja, han trampar ju snett där. Betyder ju inte, eller behöver inte betyda så mycket. Sånt här kan göra ont väldigt under en kort period och sen så kan det gå över ganska så raskt också. Nu tejpar man honom här ordentligt. För matchens skull så borde man väl kunna, kan man ju tycka, ta in folk från bänken och så fortsätter vi liret. Saloni och Upshur. Jocke Kjellbom i bild. Då är vi igång igen då. Andersson får vila lite då med sin brist. Lidén. Lidén. En trea där. Det verkar vara en trea för Lidén. Tio poängsledning igen då för Luleå. Lobbar boll ut till Green som lyckas plocka den här. Och dessutom stoppar i två också. Det är 6 poäng för Green. Det är trean på Lidén, eller för Lidén här för en liten stund sedan. Ny foul och nya straffkast för Luleås del. Quentin Upshur då ställer sig på strafflinjen. Första straffarna för ikväll. I premiären satt han 3 av 4. Miss.
förra säsongen ifrån Lusitania i Portugal. Han bränner bägge. Schyberg. Fint under korgen där. Riktigt läckert lirat. Jerry Blakes. Blakes sjunde poäng här då. Ja, han får i dem. Får i dem. Daniel Hansson. Kjellbom. Skenar bollarna för varandra här. Här kommer Kjellbom igen. Kjellbom bränner den där. Och den letar sig i. Micke Lindqvist får i den där bollen. Ja, den letar sig i och så har vi nog en foul också. Nu blir det foul på det och så har vi då på det en Luleå timeout. Luleås första timeout i matchen. Ställningen 33-28 så är det ett Luleå då som tar sin första timeout. Poängsledning för inte så länge sedan. Nu är det 5 poäng för hemmalaget. Soloni som fick faulen där också i samband med Lindqvists poäng. Så, bonuskast. Mikael Lindqvist, han i premiären hade 10 straffkast, hade 6 av dem. Gjorde 24 poäng totalt. Den går i. Det är 5 poäng för Lindqvist. Sänkte 4 av 5 repoängsskott i premiären. Mikael Lindqvist. 33-29. 3 poängs försök ifrån Hansson som inte går hem. Så går det i garden. I den säsongen alltså från Alvik. Hansson som hade ett väldigt fint facit i premiären. Han sköt 6 skott, satte alla. Här kommer Kjellbom och där har vi dunk. Plötsligt bara en enda poängsdelning för Luleå. Tyrell Green som foular. Första foulen, Tyrell Green, Norrköping. 33-31. Här är Lidén. Han får tillbaka bollen. Han får tillbaka bollen, Lidén. Och lägger i. Lindqvist. Green. Ja då. Tyrell Green. 8 poäng för Green. Upshur. Kommer man hela vägen. Han trycker sig igenom.
Och Upshur, 4 poäng. Kringqvist som får syna parketten. Det är ingen åtgärd, ingen anledning till det. Kringqvist. Kyberg. Här. Då får inledning matchen Tim Kyberg. Ja. Turnover från hans del. Ja. Brandon Rossell. Tio poäng för Rossell. Som får bonuskast nu också. Första straffarna idag. Satt en av en senast. Det var 100% det varenda han var det då. I med den. 11 poäng. Brandon Rossell. 40. 33 då helt plötsligt. En litet ryck. 5 raka poäng för Luleå. Känns 2,5 minuter kvar utav andra kvarten. Kjellbom finns under korgen. Där finns Kjellbom och Kjellbom lägger i 2 pinnar. 8 poäng för Kjellbom. Nu har vi foul för Gary Blakes. Och straffkast för Lidén. Första straffkasten den här säsongen för Tom Lidén. Satt ju 5 i premiären och han är uppe i 7 redan. Nu är han uppe i 8. Nu är vi 28 med 8 för stunden. 6 poängs ledning. Lindqvist, här kommer 3 poängs försök. Turen Kjellbom kommer inte åt, men det gör Lidén. Rossell, lång tvåa. Ja då. Ja, han är riktigt het idag. Brandon Rossell. 43-37. Då är det Norrköping som tar timeouten. Till 3-37. 13 poäng Brandon Rossell. Rossell som hittills idag har satt 3 av 3 tvåor. Han har satt sina 3 enda 3 poängsskottet. Satt sina straffar. Han kunde 4-4. Han är 100% i skyttet idag. Rossell som brände så mycket senast. 4-4-2 alltså. Ett 3-poängsförsök som han satte och satt sina bägge straffar. Sex poängs underläge för gästande
Eller vad säger jag, det är till och med 8 poängs underläge, så ska det vara förstås. 8 poängs underläge, ingenting annat. Och så har vi en offensiv foul här. Ja. Gary Blakes. Offensiv foul. 43-35. 8 poängs ledning för Luleå, 1:35 kvar. Då den första halvleken. Regerande svenska mästarna. Som vi fick behålla tem allt i princip. Oj då, oj då, oj då, oj då! Hoppla, hoppla, se på den! Vilken passning från Lidén! Nu är det 10 pinnar igen. Så en block på det med returen. Och där går skottklockan. Här har vi det här. Titta, Lidén. Hur läckert som helst. Kanske en allihops. Något åt det hållet i alla fall. Klockar i bollen i luften och stoppar ner 2 pinnar. Anzuluni, Anzuluni kastar bort bollen. 37 sekunder kvar, första halvleken. 10 poängs ledning för Peter Ökvist, Luleå. Ökvist med CS som står och klappar vid sidlinjen. Kommer han hela vägen här? Ja då, han gör ju det. Gary Blakes. 9 poäng för Blakes. Och får då också bonuskast. Samtidigt då så har vi timeout begärd. Gary Blakes, 9 poäng. Han hade 8 i premiären, redan bättre alltså. 22-årig amerikanen i den här säsongen då från Cypern, Gnosis. En sekunder kvar av den andra halvleken. 8 poängs underläge för Norrköping som kan bli 7. Om Gary Blakes utnyttjar sitt bonuskast här. Nummer 4 i bild. Gary Blakes har satt ett straffkast, missat ett. Ja, nu har han satt 2, missat ett. 10 poäng för Blakes. 45-38. Lidé, aj då, aj då. Riktigt ordentligt missförstånd där. Klockan här, 21,5 sekunder kvar. Norrköping kan krypa lite ytterligare närmare här. Det handlar ju då förstås om att utnyttja de här 21 sekunderna och komma till ett avslut utan att Luleå gör detsamma. Blakes har förstås koll på klockan där borta vid korgen. Ser han hur mycket det är kvar. Och då blir det foul.
Jansson. Första faulen för 20-åringen. Bollen vid sidan för Norrköping. Friberg. Lakes. 7 sekunder. Nu börjar det bli ont om tid här. Ny foul. Kearney som foular. Det är ju positivt för Luleå att man inte har dragit på sig så mycket foul här den andra perioden, så att det blir inga straffkast här. Här kommer Kjellbom, men klockan hinner gå, ljuda. Och vi har då 45-38 som halvtidssiffror. 7 poängs ledning för Luleå. Ja, det gjorde man ju bra, utnyttjade det läget Luleå, alltså att man inte hade dragit på sig lagfoul, utan man kunde ta ett par foul där och på så vis stoppa upp Norrköpings anfallet. Vi tar och tittar på lite när det gäller poäng först då. Poängbäst i Luleå, ja, det är ju Brandon Rossell med 13 poäng. Sen är det Tom Lidén med 7 och Jannik Anzoloni med 6. Bäst i Norrköping, det är Green med 8. 10 här på Blakes, kanske inte stämmer. Kolla det där, dubbelkolla det där. Kjellbom har 8 och 7 på Julian Smith. Bästa returtagare, det är Quentin Upshur i Luleå med 4. Så Jocke Kjellbom i Norrköping tagit 4 returer också. Bästa assist, bäst passningar, det är Gary Blakes i Norrköping med 3. Så är det Adam Rönnqvist med 2 då i Luleå. Ja, vi tar en paus och vi är tillbaka med den tredje kvarten, eller andra halvleken, så vill. Det är 7 poängs ledning för Luleå, 45-38. Sändningen presenteras av
Sändningen presenteras av Här väntar vi på den andra halvleken, mötet mellan Luleå och Norrköping. 45-38, 7 poängs ledning alltså för blåtröjade Luleå. Men tittar vi lite mer på statistiken så kan vi se att Luleå har satt 67% av sina skott. Norrköping blott 50. När det gäller trepoängsskyttet så har Luleå satt 2 utav 4. Norrköping 1 av 5. Tvåpoängsskyttet 17 av 24 för Luleå, 14 av 25 för Norrköping. Bästa poänggörare alltså i Luleå, Brandon Rossell 13 poäng, och i Norrköping så är det tre stycken med 8. Det är Tyrell Green, det är Gary Blakes och det är Jocke Kjellbom. Andra pågående matchen Umeå-Uppsala har man kommit igång med den tredje perioden. Där är det ledning för Uppsala 30 med 47-38. Umeå-Uppsala alltså 38-47. Då så, nu kör vi. Det är dags. Ska Norrköping kunna störa Luleå här? I period 3 och 4 eller den andra halvleken. Nu ska vi se. Här har vi Gary Blakes. Blakes avancerar, kommer mot korgen, ligger upp på vänstern och stoppar i sina 10:e poäng och reducerar 45-40. Gary Blakes. Quentin Upshur vilar ut till Brandon Rossell. Rosse, fin passning till Lidén. Lidén som driver mot korg och lägger i sina 9:e poäng. Tom Lidén. Thanks. Lindqvist. Kjellbom, Lindqvist. Lindqvist hittar luckan, blir faulad. Upshurs andra foul. Norrköping har bollen vid sidan. Lindqvist till Kyberg. Inga poäng ännu för Kyberg. Där kommer Lindqvist. Lindqvist kommer hela vägen. 7:e poängen för Lindqvist, 47-42. Daniel Hansson, nummer 6. Leder den tredje kvarten. Det är förstås också Brandon Rossell som får med sig 2 straffkast. Och vi har Paolo på Jocke Kjellbom. Andra foul. Brandon Rossell. 13 poäng hittills. En straff har han haft. Den stoppar ner i påsen.
Den går i. Väldigt fin utdelning än så länge ikväll här, Brandon Russell. Den också. 15 poäng för Russell. Kyberg. Green. Lakes. Hittar in till Kjellbom. Kjellbom tar det lugnt under korgen och lägger i sina tionde poäng. Kommer han hela vägen? Ja, lägger ut den till Lidén. Lidén får väl av i foul på Kjellbom. Det är den tredje foulen på Jocke Kjellbom. Lite oflyt här. En foul. Lika så. Anzuluni. Anzuluni. Upshur. Upshur hela vägen. Jajamän. Sex poäng för Upshur. Kyberg. Får han foulen med sig. Så är det. Russells första foul. Kjellbom mot Lidén. Lämnar över till Blakes. Kan leda tillbaka till Kjellbom. Ja, turen når till Kyberg. Eller Klinkvist var det som inte får in bollen under korgen istället. Då kan Luleå stjäla bollen. Lidén. Sax. Här går bollen. Här, vilket härligt anfall. Lidén snor returen. Han vill inte i den där bollen. Fin boll till Kjellbom som tar hjälp av plankan när han stoppar i sina 12:e poäng. 51-46. Lidén går för en trea. Jaha då! Tom Lidén! Andra trean för Lidén. 54-46. Kyberg som försöker med trea. Går inte. Här var Lindqvist. Så kommer Russell som försöker med trea. Men då är Kyberg där och blockar honom. Gary Blakes med en trepoängsförsök. Studsar i ringen och ut. Och returen. Tar Quentin Upshur. Anzuluni. Returen. Här är Anzuluni mot korgen. Kjellbom. Han dansar in de där två poängen. Yannick Anzuluni. 8 poäng för Yannick Anzuluni och då är det timeout begärd utav Norrköping. Här har vi trean från Lidén, hans andra trea i matchen. Vi Anzuluni när han dansar runt Kjellbom, lägger över bollen på vänsterhanden och stoppar i två riktigt tjusiga poäng. Nu är det 10 poängs underläge igen då för Norrköping, som det ju var
läge i den andra perioden, andra kvarten. Det är Kyberg. Anton Sax. Vi stör Kyberg så gott det går här. Blakes. Se till att han ordnar sig ett skottläge men får inte i den där. Inte i tvåan. Ja, måste de börja höja sitt skottprocenten här. Norrköping. Anzuluni. Oj, vilken härlig boll. Men han bränner den med Samba. Istället och fint läge för en realisering. Och ja, där så. Gary Blakes. 12:e poängen för amerikanen. Sax. Oj. Ja, det var riktigt läckert. Sax. In till Jannik Anzuluni. Det är poäng för Anzuluni. Green som grinar illa i samband med den här situationen. Smith till Fredrik Larsson. Blakes. Mikael Lindqvist. In till Smith under korgen. Blir blockad. Det blir väl Norrköpings boll av det. Jajamensan. Lindqvist. In under korgen. Är Blakes. Och sen så är det Abdoum Madidoub som stoppar i två pinnar för gästerna. Reducerar 58-50. Anzuluni med en trea. Hans första trea. 13 poäng för Anzuluni. 11 poängs ledning för hemmalaget. Största ledningen man haft i matchen. Lindqvist. Rice med Samba som faular. Andra faulen för Masamba. Lindqvist. Bra med bollen. Bra försvarsarbete från Luleå. Tajta i defensiven. Lindqvist kommer inte igenom. Här kommer Anzuluni. Anzuluni, kommer han igenom? Ja, den går fram till Sax. Så är det fall. Lionel Smith. På sig den faulen. Den tredje lagfaulen. För Norrköping. Anton Sax. Hansson. Förlåt, det är Rönnqvist. Det är som samma. Plockar i turen. Får väl med sig två straffkast här. Bryce med samma. Samba, två poäng hittills i afton. Satt en av tre straffar i premiären, den första straffen. För ikväll, ja, den går i. Två
12 poängs ledning. Rice med Samba, IFK Linköping moderklubb. Han studsar ut. Men titta, Anzalone rycker åt sig returen. Kan han komma hela vägen igen där då? Nej, jag gör inte det. Han nära, nära att han dansar in två ytterligare poäng för sitt Luleå. Micke Lindqvist. Uppkör mot sig. Lindqvist får en yta och går på en trea. Han tar returen vägen. Ja, han räddar den. Och Upshur. Upshur sätter fart mot korg. Och Upshur stoppar i två nya poäng för Luleå. 64-50. Ja, ny timeout då, Norrköping. Ja, 14 poäng nu alltså för Luleås fördel. Närmaste Norrköping var här i den tredje kvarten, det var ju 5 poäng. Men nu har man ryckt. Luleå, 14 poängs ledning. Det är problem med skytte att fortsätter ha. Luleå sätter 63% av sina skott. Norrköping 51. Då måste Norrköping bättra på nu. Sista delen utav matchen. Tim Kyberg. Medudob. Lindqvist till Smith. Till Lindqvist. Lindqvist tappar den här bollen. Ja. Köping tappar den bollen. Adam Rönnqvist. Dagens födelselagsbarn alltså. 27 bast imorgon, Adam Rönnqvist. Och så är det Medidob som stoppar passningen från Lidén. Daniel Smith. Kyberg. Väntar på sina första poäng i matchen. Lägger ut den till Fredrik Larsson. Inte får med sig. 2 poäng där och en bonuskast. Han får nöja sig med två straffkast. Fredrik Larsson. Han var sjuk senast i premiären. Kunde inte lira. En elegant tofs där på huvudet. Kan han sätta säsongens första poäng här möjligen? Fredrik Larsson, 24 bast. Ja, där går den i. Men också, låt sig inte störas av publiken. Fredrik Larsson, Stenungsund, moderklubb 2-0-1. Ströppblästen. Anton Sax, mycket speltid idag. Rönnqvist. Rosell, där kommer Sax igen, blir faulad. Andra faulen för Nils Johansson. Vi har då straffkast, Anton Sax. Så 2-2 straffar idag. 3-3. Femte poängen också för Sax. Nu är den med. 6 poäng. 4-4 straffar har han lagt i nu, Anton Sax. 66-52. Strax 1,5 minut kvar. 3 poängs försök. Ja, den går i.
Tim Kyberg med sina första poäng i matchen. Det är en trea. Man behöver ett par sådana nu. Så kommer... Nej, men Samba bränner den också. Det andra. Och så ny trepoängsförsök ifrån Larsson som inte lyckas. Han har samma bränt ett par som man tycker ganska enkla layups under korgen. Här då, ja, lägger ut till Sax som går för en trea. Och då! Nio poäng för Sax. Foul. Jonell Smith, första straffskottet. Nej, funkar inte. No time, ropar publiken. Nej, det fick de inte. Åttonde poängen för Smith. 13 poängs underläge för gästerna. Smith som faular. Den fjärde faulen för Smith. Tim Kearney in för Luleå samtidigt som Adam Rönnqvist ställer sig för skjuta straffar. Ja. Snurrar i. Hans första straffpoäng den här säsongen. Hade ett straffkast i premiären. Då är 100% i. Sjunde poängen för Rönnqvist och vi har 71-56. Nu är det 15 poängs ledning. 30 sekunder drygt kvar utav den tredje kvarten. Blakes. Rönnqvist mot sig. Kollar hela vägen. Lägga in bollen under korgen. Nej, får inte med sig det där. Inte med sig det där. Det blir Luleåboll under egen korg. En sekund kvar och en lång trea från Rönnqvist. Det blir en ny trepoängsförsök. Ja, den går i! Den går ju i från Brandon Russell. Jajamensan! Hinner precis avlossa skottet och den går i Brandon Russells första trea ikväll. Uppe nu i 18 poäng, 74-56. Efter tre spelade perioder alltså. I 18 till Luleå i tredje kvarten. Det här blir tufft för Norrköping. Och ja, fortsätter kolla på skyttet. 62% för Luleå letar sig i. 51% för Norrköping. Skyttet, Brandon Russell, 18 poäng för Luleå. Jannik Anzuloni 13, Tom Lidén 12. Det är de bästa i hemmalaget. För Norrköping så har vi 12
poäng för Gary Blakes, 12 poäng för Jocke Kjellbom. Det är nog klart bästa när det gäller Norrköping och poäng. Mm. 10 effektiva minuter. Det är nu då vad Norrköping har på sig för att i alla fall få till en förlängning. 18 poängs ledning för Luleå nu. Känns inte kanske ändå som att Luleå kommer göra som mot Södertälje, tappa en klar ledning. Här kommer Rönnqvist med 3-poängsförsök. I turen, ja, den hamnar till sist hos Kyberg. Och så blir Kyberg faulad utav Rönnqvist. Andra faulen för Rönnqvist. Ja, till och med tredje faulen för Rönnqvist. Nu måste Norrköping börja sänka allt här. Kjellbom, ja, han sätter en tvåa. 14 pinnar för Kjellbom. Inte omöjligt, här är basket. Här kan det vända snabbt. Man börjar få påsen i blodet i Norrköping. Och ja, lyckas väl. Ja då, han lyckas ju där. Riktigt tjusigt. Tyrell Green ser till att Norrköping får bollen här. Lägger den på Tim Kearney. Kyberg har satt en trea här i, satt en i den tredje kvarten. Norrköping behöver få mer treer. Här då. Blakes. Nej. Då är turen till Brandon Rossell. Här kommer Rossell full fart mot korgen. Blir faulad. Kyberg. Tim Kyberg. Första faulen för hans vidkommande i matchen. Rosell då går fram och ställa sig vid strafflinjen igen. 3 av 3 straffar har han satt. Han är uppe i 18 poäng. Fyra från strafflinjen. Ja då. 5 av 5. Han är 100% under säsongen. Han har satt alla sina straffar den här säsongen än så länge. 76-58. Fyberg. Här kommer Mikael Lindqvist, 3-poängsförsök. Nej. Kjellbom plockar returen och stoppar i. 16 poäng för Kjellbom. Anseluni. Kommer han hela vägen? Nej, gör inte det. Lidén. Fintar en trea, men Kjellbom är på tå och Lidén inte i avslutet. Kyberg. Så blir Blakes faulad utav. Blakes. Lindqvist. Nej. Blakes tar returen. Planka i, ja.
14 poängen för Blakes. Tre poängs försök, den går i. Quentin Upshur. Jannik Anzuluni satte trean, hans andra trea. 16 poäng totalt. Där har vi en trea, Tyrell Green. Till 9.65. 14 poängsledning Luleå. 7 minuter. Rossell får med sig faulen. Kyberg som faular. Här har vi trean från Anzuluni för anfallet. Och Rossell är ju fel gubbe att skicka fram till strafflinjen idag, har vi sagt. 5 utav 5 straffar har han stoppat i. 20 poäng totalt. Fortsätter på den inslagna linjen. Kommer för förra säsongen från danska Svendborg. Ja, missar han. Tänka sig. Första straffmissen för säsongen för Brandon Rossell. Quentin Upshur. Foular. Tredje foulen för hans del. ...6.48 kvar. 15 poängs ledning för Luleå. Det ser ut att bli en rejäl uppförsbacke för Norrköping. Lindqvist halkar. Lyckas hålla i bollen i alla fall. Läggs till Jocke Kjellbom. Nya poäng för Kjellbom. 18 poäng. 13 poängs ledning. 6.25 kvar. Anzuluni, fin boll till Lidén. Rönnqvist, Lidén går för en trea. Lidén, ja då! Tom Lidén. Ny trea för Lidén. Hans tredje trea, 15 poäng, Tom Lidén. Anzuluni, faular. Jag treer Lidén. 15 poäng totalt. Jocke Kjellbom. Breaks. Kjellbom plockar den här bollen via plankan. Nej, får inte i den. Lidén tar retur. Känns synnerligen nära sina första seger för säsongen när Anton Sachs lägger i sina 11:e poäng och det är 85-67. 18 poäng. Anzuluni, Lidén, Upshur, Upshur, ja, blir av med bollen till Green, Tyrell Green. Green, ja, kommer hela vägen. Mm.
13 poäng för Green. Kjellbom skäl bollen. Bollen blir för brant för Syberg. Här har vi Green här. Plockar ner bollen under egen korg och så traskar han igenom hela vägen och plankar i. 2 poäng för Norrköping. Kyberg. Ja. Kim Kyberg. Det är det faulen för Kyberg. Lika många som man har poäng. 3. Ja då, ja då. Jannik Anzalone, han var så säker på att den här skulle gå i. Titta på det här. Han känner redan när den lägger, när den lämnar handen att det där är 3 poäng. Tredje trean för Anzalone. 19 poäng totalt. Och det är ju en betryggande ledning för Luleå. Rosell 21 poäng, Anzalone 19 är de bästa i Luleå. Kjellbom 18 och Blakes 14 är de bästa poänggörarna i Norrköping, men stor ledning, 19 poäng för hemmalaget. 4 minuter kvar. Det är en tuff uppgift minst sagt för gästerna. Lionel Smith blir pressad och får inte fram passningen till rätt adress. Rönnqvist och så har vi en avlåsning. Ja, Rönnqvist var lite, tydligen lite långsam. Tar sig över egen planhalva. 8 sekunder på sig. Green. Paular utav Rossell. Då är det lagfaul på Luleå. Och då blir det 2 straffkast. Gary Blakes. 2 satta och en missar hittills ikväll för Blakes. I med den. 15:e poängen för Gary Blakes. Sexton, Gary Blakes. Anzalone. Rossell. Med bollen, tyckte han skulle få med sig en foul och då drar han på sig en teknisk. Då drar Rossell på sig en teknisk, eller osportslig.
Och då har vi straffkast för gästerna och sen bollen vid sidan också. Micke Lindqvist. Nej. Det är inte riktigt att funka idag, Lindqvist. Missar den. Bollen vid sidan då för Norrköping. 7 poäng hittills idag för Lindqvist. Satte 24 i premiären mot Umeå. 4 treor. Ingen trea idag till exempel Lindqvist. Schyberg. 3 minuter kvar. Lidén som faular. Nya straffkast för Norrköping och Gary Blakes. Straffkast då. Kan putsa till siffrorna ytterligare. Bränner den. Men inte den. Sjuttonde poäng. Luleå i ledning som han har varit sedan i hela matchen. Anceloni får inte i den där trean. Tog ledningen med 2-0 i Luleå. Sen har det varit 5-0, 7-0 och så har det varit Luleå hela vägen. Bränner Kjellbom. Ja, det är många, många, många som ju tippar Luleå som ny SM-guldvinnare till våren. Det var där då, Rönnqvist. Tar sig igenom hela vägen. 9:e poängen för Rönnqvist. Tre poängar, ja. Tyrell Green. Hans andra trea. Där har vi Rönnqvist poäng här nyss. Ja, där var det öppet. Ja, nu är det elegant avslappnat lirat från Luleås sida. Luleå som blir det 2-1 läge för Norrköping. Och så kan Tyrell Green dunka in 2 poäng. 18:e poängen för Green. Ja, många har ju inför säsongen tippat att Luleå ska ta SM-guldet även till våren. Visade då sig Södertälje här senast att man blir att räkna med även den här säsongen. Och med Borg till exempel och Palmblad som nyförvärv så kan man nog på allvar utmana Luleå. Det är långt kvar till vårsäsongen. Norrköping är ett lag som kan utmana på allvar. Ja, minuten kvar. 13 poängs ledning. Tryggt och säkert för Luleå. Lidén faular. Nya straffkast då för gästerna. Tim Schyberg som får sina första straffkast för säsongen. Mm.
Nej, det är Medjidob, ja. Abdo Medjidob som ska skjuta straffar. Det är hans första straffkast för säsongen. Nej, det är, han har satt två här idag ju. Han har satt tre idag. Femte totalt, femte poängen. Lugnt och säkert. Svikt i knäna. 90-79. Hög press från Norrköping. Vill putsa till siffrorna ytterligare. Anzuluni, hårt uppbaktad. Rör på sig. Foul på Tyrell Green. Då får Jannik Anzuluni skjuta straffar. Faktiskt hans första straffkast idag. I med den. Premiärmatchen satt han 5 av 5 straffar. Men så länge han 100% då från strafflinjen den här säsongen. Och ja, det är han fortfarande. 21 poäng för Anzuluni. Sekunder kvar. 3 poängs skott som inte lyckas. Returen. Ja, den hamnar hos hemmalaget och Jannik Anzuluni. Lidén, Anzuluni. Och titta där, 2 poäng för Jonathan Arvidsson. Ja. Inte Green in den här layupen. 94-79. Så blir slutsiffrorna. 94-79. Sista poängen i matchen. Jonathan Arvidsson alltså som kommer in här i slutskedet och lägger i 2 poäng. Fjärde poäng för säsongen. 92-79. Det blir slutresultatet det. Norrköping vinner den fjärde kvarten med 3 poäng, men det hjälper ju föga. Det blir en trygg 15 poängs seger. 94-79 för Luleå, så därmed tar revansch för förlusten mot Södertälje. Där man ledde såklart i halvtid men tappade allt i den tredje och fjärde kvarten. Vi tar och kollar in dagens siffror. Ja, Luleå besegrar alltså Norrköping och så ser vi att Uppsala vinner med 13 poäng borta mot Umeå. Ja, Luleå visar att man blir att räkna med även den här säsongen. Efter kvällens övertygande seger, som sagt, man var i ledning från början till slut. Man gör 2-0 och sen så släpper man inte den där ledningen. Man går ju riktigt raskt upp till 7-0. Och ja, Norrköping var aldrig riktigt. Ja, man hade 5 poängs underläge där i den tredje kvarten, men så blev det ett rejält ryck. Efter den tredje så var det 18 poängs ledning för Luleå och matchen var i princip körd. Statistiken då. Ja, skyttet 61% stoppar Luleå i. Norrköping nöjer sig med 50. Det är tufft att vinna borta mot Luleå. Vi tittar på när det gäller poängfördelningen, så är det som så att i Luleå hittar vi de 2 bästa poäng görarna, nämligen Jannik Anzuluni och Brandon Rossell, som bägge stoppar i 21 poäng. Tredje bäst i hemmalaget är Tom Lidén med 15. Hos gästerna så är det dubbelt 18 i topp. Och då är det
Tyrell Green och Jocke Kjellbom med 18, och sen så är det Gary Blakes med 17 poäng. Returer, Yannick Anzuluni plockar 9 returer. Ja, det är nära där att han lyckas med en double-double, det vill säga tvåsiffrigt både poäng och returer. Men det saknas en retur för en double-double. Flest assists ikväll, det är Gary Blakes i Norrköping som står för 6 returer. Och flest blockeringar, det är Denzel Andersson som står för 2, som ju stukade foten här i den andra halvleken och fick därefter vila återstoden ut av matchen. Ja, men då är det inte så särskilt mycket mer för oss som har jobbat med den här produktionen. Jag, Bosse Johander och gänget här, vi önskar er en fortsatt trevlig afton. Konstaterar alltså att det blir en rejäl seger för Luleå hemma mot Norrköping. 94-79, det är slutsiffrorna. Ha det bra! Tack för idag. Hej då! Sändningen presenteras av...